Styra samtidigt. Ja. Ja, inte du? Ja. Kingdom. Mm. Det var. Så. Här är det annorlunda på de här knapparna. Mm. För att A där B, Y, X. Och på PlayStation. Ja, på Xbox är det Y längst upp ju. Mm. Ja, det är lite annorlunda med de här kontrollerna. Ja. Ja, det. Mina herrar. Då ska vi se om på det här demot då. Ja. Kirby Squad eller vad heter det? Ja. Något sånt där, va? Super. På Switch? Ja. Jajamän. Hörs bra också? Ja. Bra. Ska se hur det här fungerar. Perfekt. Så. Så, låg inte att... Vi skulle leta efter mittendelen också. Då skulle det bli bättre. Yeah. Oh my god, nu är jag färdig med allt detta. Oh. Det tog en timme för mig, grabbar och damer här. Och ja, nu har jag två kompanjoner med mig. Jag har donat här. Oj, det plingar. Och det är plingan också. What the fuck? What the fuck? Mitt i spelningen också. Vänta. Kanske vi tar upp det här. Va? Nej. Hej, Mikael. Hej. Hej Karina. Hej Anders, nyklippt och grann. Ja, klippte mig igår. Nu flera rått du din nya grejer hela tiden. Ja. Kan vi ta med räkningen? Ja, ni är här liksom. Nej, det håller vi inte. Det är lite mer grejer i livet nu. Ja. Provar oss lite. Ja. Vad som är där? Ja. Jag vill ha den här. Ja. Matcho. Ja. Ja. Vi var bara i så inte där så tänkte vi. Men visst kan han är inte för snäll va? Jo, väldigt spassig. Han är också väldigt snäll. Och han bara spelar lite så blir han ändå bra. Ja. Jag gillar det för fan. Jag har inget med. Ja. Jag har inget nätverk än. Har du ingen nätverk? Ja, det är min... Jag söndrar klöverstigen 89. Det är ju fullständigt katastrof. Inget allt. Nej. Men då kollar han bussarna. Men pappa och jag har inte fixat den. Nej. Ni får skaffa det som jag har. En sån kabel som jag har gett runt. Sjukligen. Du måste... Ja. Samma som Anders. Ja. Vilka 26? 27, 28, 29, 30, 31. 5 veckor. 35, 26.
men ni glömmer inte bort era mamma på söndag, va? Nej. Du, vi ska åka till Kaffetorp och jag mamma på söndag. Det har ju den familjen aldrig gått förut. Jag har vatten för fan här, det är ju svinvarmt som är inne i helvete. Vad är det här? Slockna mina! Slockna mina! Jag slocknar lite här. Slockna mina! Han slocknar. Slockna mina! Har det slocknat? Jo. Okej, har du dem där på va? Nej, jag har det. Håll dig inte så länge. Det är chockande. Jag fixar va? Ja, det är fan chockande med mina föräldrar kom. Jag var borta helt. Varsågod hem. Vad fan har du gjort med dem? Ja, fan. Så? Jaha, kan man göra på det sättet? Drick det. Vilken knapp trycker man på? Vänta lite. Wow. Och jag har grillat i 2 dagar. Tisdag och onsdag. Inte idag. Inte idag. Nej, det är tvärtom. Idag. Är det tvärtom? Fläskkarré med vitlöks, vitlök, potatissallad. Potatissallad? Som man köper på Ica. Asså. Och så världens godaste sås. Det är parmesan. Parmesan. Ja, det vet vad god den är. Det här blir ett jävla långt avbrott med de här. Det kom på 2 människor. Besökte jag inte. Ja, nu tyvärr, det var mina föräldrar som ni får ursäkta oss en lite grann, tror jag. Oh my god. But it's not my problem. No way. Ja, oh, herregud. Om och så, om jag kan olika språk. Passera Team Kirby. Gå till M-tur till åtställa fredag. Till Kungarika. Kingdom. Kingdom of the Dark. Hello, Pink Stranger. You must be Kirby.
Thank you for stepping up to protect the Dream Kingdom. You're a real hero. What am I talking about, you ask? Hornhead has suddenly gone berserk over in the seaside. We don't know what to do. Can you stop the attack and save our kingdom? Quest born to your left, your team can set out from here. Instäng, ja. Ja, det är för... Vibration. För dem, va? Oh. De vill ha. Oh. Vill du ha vibration? Nej. Oh. Oops. Vänta. Jag är där inne, va? Ja. Vänta lite. Två player? What? I... Vem ska jag trycka? Anders eller inte? Jonathan får. Men det är två player. Kan du? Vänta, jag måste... Se på samtidigt, tror jag. Är han på? Ja. Visar han bara två? Ja. Ja. Men... Jag tror det var tre player. Vad är det som? What the fuck is going on? Den visar ju så. Ja. Och så att trycka. Ja. Och båda samtidigt. Ja. Samtidigt? Ja, det blir svårt där. Ja, yeah, I don't fucking know. Nej. Jaha, då blir det två player. Vad är det här? Spoiler. Ska det vara Anders köra då istället? Vänta lite. Profil. Det kanske... Om jag kör en bana, då kanske ni kan komma in. Ja. För nu ser ni väl att jag är på butik och så här, va? Ja. Affären är inte öppen. Kom tillbaka senare. Just det. Ta lite skärmbild också. Ja, uppdrag, quest. Story. Äppleträd. Äppleträd. Trälevel. 1. Ändra roller, vapen. Bara ett. Arm. Roll? Ja. Oh. Olika roller, oh. Se. Trollkarl. Ja. Oh. Level 1. Ja. Oh. Till 10. Ja. Oh. Ska man ta en sån? Ja. Oh. Oh. Det är så här uppdrag jag. Oh. Måste få ner stolen. De har slocknat igen. Ja, det är för spara batteri. Oh. Jag tror man kan ändra inställningen på kontrollen. Jag prövar en vana så får vi se om det blir något. Ja. Oh. Jag kan fortsätta med motorkombat då kanske. Ja. Oh. I så fall. Vänta lite inte. Får se. Se först. Haha, kolla här. No. Jo. Men vad i... Här ska man gå in. Ja. Oh. Här. Uppdragsquest. Ja. Oh.
sjö Seaside? Ja. Hornhäll? Ja. Eller kommer det level 1? Du är boss då? Ja. Och där ska man utmana. Ja. Då får man äpple. Ja. Äpple. Vänta lite. Vänta lite. Okej, vänta lite. Där är jag. Ja. Vänta, nu... Det var nog jag, tror jag. Vänta lite. Plus det. Shareplay. Vänta lite, vad är det här? Nej, det måste vara Anders då. Är det du, Anders? Det måste det vara. Eller så är det bara en som medhjälpare. Om det är... Ja. Vänta. Men de släcker sig hela tiden. De behöver spara ström. Där kom det upp någonting. Oj. Ja. Oj. Ja, du kan trycka uppifrån knappen på två. Så. Du behöver inte... Nej. Så. Konstigt. Då är det jag där. Men... Vänta om jag trycker igen då. Nej, då blir det så igen. Ja, tryck du igen då, Anders. Och tryck. Då blir det att jag inte kan vara med. Men jag vill kolla på saker först, för det fanns ett... Det fanns ett annat läge. Jag ska se om det är treplayer. Ja. Jag undrar på det. För om det... För att den kampanjen har ju tvåplayer, men då undrar... jag undrar om... De här andra lägen... Ja. Där, du ser där. Ja. Andra spel där. Ja. Är det här? Oj. Oj, oj, oj. Aha, det är andra spel i serien. Ja. Jag tror det var så här partyspelare. Ja. Ja, men då kör jag Anders då. I am so sorry, I must play Mortal Kombat. Då får jag byta kontroll. Du får gå till inställningarna igen. Ja, men ja. Vill du ha dem eller? Ja. Jag ska ha den här istället. Ja, det blev en oväntad avslutning. Eller inte avslutning, men liksom... Jag trodde det var först och främst, det var faktiskt trevligt på det spelet, men det svarar vi väl inte så. Nej. It's not work. Never stop. Not work, not stop. Hånhärd. Så, vänta. Det måste jag göra. Så. Så? Ja. Konstigt att det är två tommar ute också. Ja. Fast vad man ser här liksom. Att det är bara... Konstigt att det visar sådär att det är två tomma kort till. Ja. Ja. Set off. Kör. Ja. Game on. Game over. Ste. Skönt. Wow. Har du tänkt kontroll på scenen? Är med. Sänker det. Så. Attackera med B-knappen, skydda, L eller R-knappen. Ja. Hoppa A.
Au! Det här blir en livestreamare spel på demo. Vi ser vad som tycks om det här. Åh, oh, det är ettor, en krusbär. Ta den, delicious. Njam, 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 njam. Jag gillar inte krusbär egentligen, men ja. Nej, egentligen inte. Jag hade velat haft jordgubb att äta upp henne. Ananas! Ja, det är gott på macken. Eller på pizza också, det spelar bra. Ja, det går på tid också. Åh, mycket skojar! Här kan man välja så här. Man trycker kryss. Matcha! Åh, jag svängde! Titta här nu. Eld! Boom! Ah, nu missar. Ja, man skyddar alla. Ja. Alla då. Död. Det var konstigt annorlunda spel. Ha, med ett slag. Tackar. Eller hur? Bra, Robin. Ja. Au! Jag har svärdet, ja. Ja. Så jag kan ju... Ah, det är nu. Ett ägg, delicious. Au. Au! Åh, jävla. Ja. Vad var det för då? Oj! Du ska stoppa cirkel. Det är A. Vad är han? Han som är ninja. Vad är det här för något? Boom! Oh. En specialattack. Au. Teamet i år. Ja. Ah. Nej, jag fick liv. Haha. Jag håller upp. Oh! Bra! Komplett. Om man siktar uppe på den och attackerar, då kan man göra flygattack upp. Oh. Victory. Oh. Oh, brons. Du bidde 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 bum bidde bidde bidde. Fuck off. Level up. Pop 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 pop. Du level upp, blir starkare. Oh. Maximum vigor ökar med 1 vigor recharge. Oh. Alla är klara, va? Ja. Oh. Oj. Eldfragment, vattenfragment, kristalläpplen. Oh. Du fick pris. Reward. Oh. Du kan få en sällsynt level 3 gear. Du fick ingen level, eller? Konstigt, det är bara att visa en skärm på mig. Yes. Lucay. Det är något annat du bör veta. Kristalläppleträdet har vuxit upp sig. Det betyder att det är dags för första kristalläppleharvest. Det vill, ja, harvest, vad betyder det? Det är väl typ att gräva eller skörda, va? Äpplen. Skörda. Här, ta några. Nej. 10. 27. Oh yeah! Au! Damn. Affärägaren, kolla efter dig. Var säker på att kolla upp honom. Aha! Här då? Mm. Well, look what have we here. Yeah. You must be Kirby.
I hear you're a newcomer to the Dream Kingdom. Holy shit! My name is Magalore. I'm the owner of this shop. What's the shop, you ask? Well, we sell weapons, armor, support items. Take your time and take a look. Nu ska vi se, det är vapen. En bit. Ah. Det är mycket att välja bland. Svärd, hammare, stavar och flaskor. What the fuck? Armor, typ kläder så här, rustning. Vi får alltid in nya hattar och hjälmar. Jävlar. Support items. Potions. Det är så här som ger liv då. Ooh, yeah! Stickers. Det är väl såhär klister... Ja, märken. Ja, ja just det. Ajaj. Och där fuck uppe well. Kan man se. Boom! Look at win. Sist vi har kristalläpplen. De är väldigt bra saker som kan användas till mycket av olika saker till. Du behöver kristalläpplen till att köpa allting. Ja. Vilka vapen finns det? Jaha, här kan man köpa mer äpplen. Då måste man koppla till sig nät. Ja. Oh yeah. Ooh. 27 äpplen här va? Ja. Ser du, det har något speciellt där. Charge speed, 20 plus. 4 äpplen kostar den då. Oh. Jag kommer med. Vad är det för jävla tank? Ja just det, jag hamnar så här också. Pushen säger den. Men då. Oh yeah! Anders, kolla! Aha, man måste ha olika, titta där. Man måste ha kristall. Ja. Vatten och de där då. Ja, just det. Fan. Splash. Med den här då? Ta den då. Och hammar jag för det va? Vi kan bara köpa den. För att, titta. Jag har inte råd, måste ha gula det. Men den har vi råd. Ja, den tar vi. Krigarens hammare. Ja. Självklart. Okej, okay, då gick jag med den. Ba-ba-ba-bam! Sätt på dig, Anders gubbe. Oh yeah! No! Hattar? Det har du råd på. Come on. Snart har jag slut på de där fragmenterna. Det blå och röda. Come on. Det är väldigt lite kvar. Det är pushens. Ja. Oh. Men come on. Get your power on the hell. Orota! Fan vad snabb han är. Jävlar. Ska man ta en push eller? Ja. Mm.
Ja, nu har vi i princip inte råd med. Nej. Nu har vi... Svein eller? De gula är helt slut istället. Oh. Eller fragment. Jag är ninja. Perfekt. Nya äpplen. Åh, sex äpplen. Aj, aj. Du kan få olika fragment om du använder amiibo. Får du använda amiibo? Okej. Såja. Nej, kicka. Ja, just det. Vet du vad amiibo är för något? Det är typ som en platta som jag tror man har på här. Eller... Det är en så här, man kan köpa figurer, Mario det, så sätter man på plattformen, amiibo, och då blir han levande spelare. Men jag har ingen sån. Nej. Sex till. Sju blir det. Tre. Det blir nio. Hej, hon är dit. Nu är det gröna äpple. Ja. Kom. Tre level två. Ja. Om du köper kristalläpplen, träden växer sig. Det betyder mera äpplen för varje skörd. Oh. Kom, bitch. 50. Det verkar som den växer upp sig mer om du köper 50 mer. Jaha. Av så äpple vi. Tryck på klockan. Come on. Oh. Sök efter äventyr till att bli din teammate. Du kan också söka online. Connecta internet. Offline. Fire in hell. Oh. Fem till. Du fick... ja, presenter från sex äventyrer. Äventyr eller tre. Breezy Swarm. Hur mötte han från Halloween? Det är olika. Ja. Oh. Ah. Oj! Come on, motherfucker. Jag visar bara. Hey! Ah! Där fick vi med någon team där. Ja. Oh. Smaka. Han kör! Två. Hurra! Yeah! Lösenord. Connecta internet till att få en lösenord. Nej, jag har inte internet. Koppla inte in det nu. Nej. Herre jävlar. Vilken monstern alltså. Förresten. Så gör man. Var det äpple på affären då, eller? Ja. Kan man ta dem eller är det bara ett lockbete? Det är lockbete. Hey. Jag kan inte ta dem. Ja. Oh. Bowie. Åh. Oh. Bam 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 bam. Åh. Oh. En teammedlem har gått med dig. Nummer två. Åh. Oh. Mr. Frostan. Ja. Men vad är helvete? Rekommenderar level 2. Och där får man priser. Så är röda och gula. What? Åh, Nu blir det. Nu. Ja, men nu är jag inte... Nu kör jag inte det. Du kör på jag inte, va? Nu! Aha. Nu kom du med. Ja, men jag och Anders kör själva den här matchen.
Ha, det var så det var. Jaha. Ja, ja. Ha med Hanna? Nej. Ska vi ha med honom igen? En magiker. Ja. Ja, vi tar med. Förresten, du är 4. Ja. Oj, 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 jag är bara level 2. Nej, stackars mig. Bitch, Ethan, bitch, Haha! Jag vann. I win. Så power. Woo! Och jag har liv. Det finns ingen liv. Det är bara att anta sig hur mycket liv han har egentligen. Det är bara att köra på honom. Ett ägg, delicious. Au! Oh, headshot! Ja. Oj! Åh, oh, nej! Oj, vad lätt! Oj, vad lätt! Atcho! Auwe! Kom igen, let's do this, Anders! Atcho! Yes! Fuck yeah! Åh! Oh. Oh. Atcho! Jag måste ha mitt liv! Atcho! Oops! Oj! Ja, du. Ah. Oops. Du kan nog hjälpa mig, tror jag, Anders. Ja, du kan det. Ja, tack för hjälpen. Tack. Nej, varsågod. Jag dör snart. Ah! Jag fick dem. Det är en till där. Vad är det? Helvete. Det är till, Anders. Yes, alla tre. Så nu ska väl trollkarl också göra, eller? Ja. Oh. Mitten. Aj. Nej, det är bara du och jag. Ja. Oh. Excellent. Yes. Ja. Ooh. Dubbel. Nej. Va? Trollkaren kanske? Ja. Stoppa tiden? Ja. Jo fan. Åh, jag tog honom. Ja, bra. Hack and slash, uppercut. Yes. Victory! Yippie! Får jag en bakom nu? Anders med. Får han en badkar med? 220! Anders sa jag. Han vill ha en badkar. Bakgrund. Ja, en badkar. Nej, jag skulle ju ett specialan. Boom. No way. Nej. Village. Fan. Det är speciella bossfighter. Aj. Verkar som mer typ av uppdrag, quest. De kallas partyuppdrag och de kan spelas ensam eller med andra folk. Hej då. Oh. In. Yes. Där kom upp något här. Jaha, stjärna i party quest. Yes. Jag mötte apan igen. Han har dyra armar. Du får mer belöningar i än vad du får i story-kampanjen eller uppdragen.
Din team är nu full. Nu ska vi se. Det är online. Ja. Oh. Det kan man göra med en annan switch. Ja. Oh. Där är den då. Det är stor fireplay där också. Ja. Oh. Samtidigt. Ja. Oh. Nya uppdrag har lagts till. Party quest. Vad, wow. Vad händer om man tar en gammal? Ja. Åh, oh, det blir en annan så. Nej. Spark bonkers. Ja, den nu. Spark bonkers. Dummet. Ser du alla åh. Oh. Team 3. Au. Nej, det blir 2. Ja. What the fuck? Nu ska vi se här. Ta nummer 4. Åh! Oh. Vilken vill vara? Mm. Ta den nummer 4. Ah. Smaka på det här, motherfuckers. Goodbye. Ja, de kan vara så. Ja. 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 Fan, vad klunga är på det här. Oj. Oj, oj, oj. En jävla brutett det här. Bossen. Hoj, hoj, hoj. Hoj, hoj, hoj. Ge inte mer elektricitet vi behöver faktiskt, va? Aha, kolla! Aha. Oh. Jag hoppar. Nä. Nä. Nu. Han kastar bomber. Ja. Elektrifierade bomber. Ah. Ah. Man måste fan. Oh. Ja, oh, nu blir han pissed off. Oh. Woho! Tänk då. Jag fick med... Bra! Haha! I'm coming in! Det var någon sån stoppa till. Vår trollkar. Ja. Oh. Au. Au! Ja. Oh. Jag tar den. Nu. Alla måste få sin. Ja. Oh. Yes. Oh. Good. Oh. Yes! Okay, han är snurrig. Ja. På dem! Ta hans ass. Du måste ta med liv. Det finns ingen liv någonstans. Nej. Här. Så jag antar jag ska die. Aj. Ah! Woo! Achoo! Ah, tidigt. Nej, nej, nej. Vill lägga till 3 kristalläpplen till, lägga till 30 sekunder till tiden. Yes. Ska vi göra eller? Ja. Va?
Au! Fan! Jävlar! Där tog vi han! Ja! Oh. Jävla kul! Ah, Gandalf! Gegg! Ja. Brons. Ja. Bam! Smaka. Yes. Yes. Alla. Och allting, ja. Nej, men du pajar jag skiten igen. Oh. Helvete. Nästa är de klara. Oh. Det var ett mysigt, det var ett mysigt spela. Oh. Ja, roligt också. Oh. Jag har aldrig spelat en Kirby-spel och aldrig nå. Det är min första faktiskt. Oh. Ja. Ja, just det. Nu ser jag. Och den verkar ha någon kompanjon där nu. Oh. Titta. Team första kontakt. Rekommenderar level 3. Mm. Vänta med det. Oh. Om vi ska handla igen. Oh. Måste handla igen för att få starkare vapen igen. Oh. Gör mer damage bra. Oh. Annars går ju tiden liksom. Ja. Om man inte, ja, en besegrar då. Fan, vad gött att vinna. Fan, oh my. Mm. Ah, de är låsta. Jag älskar musiken. Ja. Oh. Lugna musik. Ja. Oh. Jag köper den. Nu svär. Bra. Jag vann. Bra jag inte. Ja. Oh. Jävlar vad jag kickade den jävla demonen mot helvete förut. Ja. Nice. Ja. Spelar du en till video inte? Ja, tre har jag gjort nu. Ja. Ska du spela in en till video inte? Nej, jag tror inte jag hinner. Men då kan ju du hoppa in här om du vill. För att nu går det att köra treplay, inte? Ja. Oh. Det funkar faktiskt nu. Ja. Oh. Jag kan ta en slinga. Så. Får vara med lite grann i alla fall. Ja. Ja, men det kan ju vara. Tycker jag. Oh. Testa lite här nu. Det är 7 eller max. Sen ska jag hem till mig och göra lite arbete. Duscha och sånt där. För att vi behövde klara upp lite uppdrag först, ja. Sen låstes det upp 2 tomma rutor till. Ja. Då kunde man lägga fler spelare inne. Ja. Det var därför. Ja. Ja, jag tänkte inte så. Det var på det sättet. Den eller? Ja. Bra då, va? Ja. Ja, den. Ja. Nej, jag hade inte med mig. Nej, vad sa du? Vad fan, om det är nya? Naja. Sitta. Jag har dem hemma ändå. Holy shit. Ja, nu är jag tillbaka här nu. Mina herrar. Jag har spelat Mortal Kombat, vad heter den nu? Mortal Kombat 10. Ett tornet, va? Oh. Ja, Tower. Tower, man möter olika gubbar i olika nivåer på, man kan välja easy, medium och hard. Men jag tog easy för jag tycker det är lättare. Men nästa gång ska jag ta extremt hard. Och hör lönen, Anders? Inte. I am back. Så. Ja, jäklar. Jag håller på med er. Ja. Men Mortal Kombat rekommenderar jag er också att spela faktiskt. Men vi grabbar vet hur det funkar. Ja, inte jag i alla fall. Det är bara Anders Jonte här, så. Ja. Men du får lära dig det, Raman. Nej, jag är inte så mycket för fighting-spel.
Nej, men man kan testa. Nej, faktiskt inte. Why? Ja. I don't know why. Det är roligt inte. Come on. Det är roligt. Ah, nej. Att, oh. Men... Nej, inte. Nej, inte det. Men, vad heter det? Bort. Bort. Men Battlefield gillar du. Det är nice. Ja. Det gamla Battlefield gillar. 1946, eller vad heter det? 43, tror jag. Oh. Sorry. Boja. More apples. Oh. Med kristallöppen. Tackar. Tackar. Gå in i vår äpplebank. Mm. Nej. Jag skulle kolla trädet först, var det. Äppleträdet. Fan, vilka glittriga äpplen det här är. Ja. Sånt skulle man ha i verkligheten. Kan man titta på den hur många timmar i sträck som helst. Oh. Så jävla... glamorösa och så jävla fina. Ja, då blir jag gå in här då. Oh. Just... Ja, den klarar vi ju. Ja. Oh. Jo. Jo, för det ser man ju. Oh. Oj! Här poppar upp 2-9. Ja. King Doe. Kolossalspel, vad du di? Hur gör man så gör jag med då? Det kommer jag inte. Ska ta skärmbilden. Så. Vi tar den, va? Ja. Nu ska vi se... Vänta. Jaha, du är inte med på något sätt, Anders. Vad konstigt. Nej. Ja, ska se. Den tryck först. Anders är den. Oh. Vad, du är med? Ja. Oh. Ja, oh, yes. Där. Oh. Yes, nu är jag inte med. Du är magiker. Eller vill du vara annan klass? Nej, spelar ingen roll. Men ändra på min svärd. Det var nummer 4, tror jag på. Det är nummer 5, 3. Men 4 är borta. Ja. Eller om du tar den? Ja. Så, ja. Jag har också den med, what the hell? Nej. Vad ska jag ha svärd? Det är med. Den. Så. Ja, hur gör man nu då? Anders får visa. Hoppa, slå. Sen kan man styra med... Vad sa han? Atcho! Atcho, ja. Nu pjökar vi honom, kom igen då. Pjöka på den lilla bjässen. Woo! Ninja skills på den här bossen fighten nu. Den bossen fan ninja skills här. Man skruvar upp sig ner i huvudet också och bara suckar ner. Oh, goddammit, slå mig, jag hinner inte ens slå de här Kirby's. Goddammit. Ah! Fuck! Ta de där fragmenten också, grabbar. Tog du fragmentet, Anders? Nej. Ah! Ah! No! Ah, shit! Jag försöker hjälpa, men bossen är bakom Anders. Vilken... ja. Hjälpte jag det? Hjälpte jag det eller? Oh, ja, du hjälpte mig. What the hell? Jag hann inte med att se. What the fuck? Nej, inte heller. Det är första gången jag körde nu. Jag hann inte med att se vad hände egentligen. Vi hann inte få fragmenter förresten. Nej. No. Boom!
bronsmedalj. Älskar jag tjej. Ja. Me too. Nu är den. Oh. King Doe. Kungen Doe. Jag vill ändra stav på min. Eller kan man göra? Attackpushen nu det, fanns det. Ja. Stämmer pushen. Och det är dubbla experience där. Ja. På level. Det är bra. 30 minuter på den. Ja. Mini orb. Hur tusan sätter man in vapen på med stämmer? Ska man backa helt och hållet? Om man kollar i vårt hem. Ja. Att de andra teamen är ju där. Ja. Jag har ingen aning. Alla har ju svärd egentligen. Ja. What the hell? Hur ändrar man egentligen? Alltså om... jag inte ville byta vapen. Men så kunde man inte det. Mm. Eller så får det vara. Spelar ingen roll. Ah. Där ser man bara info på dem. Ja. Oh. Det är samma. Faktiskt. Yeah. Exakt. Exakt. Faktiskt. Yeah. Ah, ja. Ja, ska vi lägga till någon kommentar, Anders? Jag kan inte styra själv, men tryck på R. I Teams. Ja, men det är bara den. Ja, det är den. Men... nu kör vi. Ja. Nu avbröt jag det, Anders. Ja. Ja, här är nu är för roliga vi tre. Yes! Yes! Ja, just det. Cyklopen! Cyklopen! Au! Ah! Ducka! Nej, men dog jag nu? Nej, du blir bara snurrig inte. Oh, bananer. Ta någon banan där. Då får man liv. Så. Oh. Aha! Oh. Frankiment kommer upp nu. Någon dog. Nej! Två dog. Okej, okay. Jag är i fara. Ah, vår team hjälpte er två. Ja. Shit, fragmenten. Ah! En jävla... shit, jamen. Akta den bollen. Oh, helvete. Ah! Jag hjälpte dig inte. Fragment guys. Ta fragmenten. Så. Så. Shit alltså. Det här var lite tufft där bossen. Rundring. A-knapp är det inte. Den ska det vara. Man måste sitta i mitten inte. Träffar man mitten så får man excellent. Oh. Då får man mer poäng och ju mer damage. Skada på bossen. Som du ser. Nej. Fan vad den ska skada på oss.
Jag gillar inte just den attacken och skjuter en boll på oss. Liksom. Där kommer den. Jag gillar inte att den gör den attackbollen. Nej. Och attackerar på oss. Skjuter liksom. Den träffar ju allihop. Ja. Skål, Anders. Skål, Anders. Skål. Skål. Över 4. Det är 4. Ja. Jag tror inte det är så mycket kvar av demo för att... Jag tror att det är bara 2 till bossfighter vi kan nog göra. Ja. Sen är det för demo. Men man kan säkerligen egentligen fortsätta och levela upp på det egentligen. Ja. Men det blir liksom samma bossfight helt enkelt. Ja. Man får ju inte full version. Kolla igen. Kolla igen på hur sju. Oh shit. En Odile har dykt upp i din väg. Har support items till att hjälpa dig i dina uppdrag. Använd detta innan du går iväg. Vi fick items. Pusha sånt. Level 5. Ignite Edge. Den är låst. Ja, den är låst, va? Ja. Nej, man kan låsa upp. Ja. Om man... Se. Shit. Ska se här, party quest här. Ja. Fortfarande. Den är ny. Ja. Den är ny bara för att vi har tagit på det här party grejen. Det är ju de 2 där. Shit, vi hade redan problem med den. Den lilla filuren där. Level 3. Ja, vi tar den igen. Oj. Hoppsa. Oj. Ja. Jag har inte kom av sig igen. What the fuck? Ja. Så. Vad konstigt. Ja. Ja, vi alla är 4. Ja, jag är. Vi försöker att levela upp lite aning så. Ja. Får vi se om vi kan göra det här jävla specialbossen. Vi låste upp igen. Ja, men är du igen då? Skalbagge eller vad du är för något? Kackelacka eller? Vad ska du föreställa för något? En kackelacka eller? Eller en skalbagge? Aha, den krockar! Ja. Slå dens ass! Yes, slå den ass! Får den känna en bättre dagar. Åh! Oh! Nu flyger. Au! Fan! Jävla ass. Yes. Snart är jag död. Där dog jag. Okej. Fragment. Men du skämtar nu eller? Ja, men jag hjälpte. Så. Jävla bossjävel. Jag tog den. Fuck upp dig. Kom igen. Jonte, du måste ta fragmentet där. Längst ut där, Jonte. Shit, ta fragmenten. Hjälp spelaren. Är ni död?
Åh! Oh! Nu! Nu! Nu måste man tajma den. Vilken var den nu? A-knappen. Det är Anders bara... Som att det är en fara här bara. Ja! Kanske en spöke bakom ryggen. Yes! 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 Here we go! Yes! Åh! Åh! Jävla skit! Kom igen! Hjälpte jag inte det? Åh! Jävla kukboss! Ja, skalbagge! Kackelacka! Kom alltså! Boom, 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 boom. En klapp eller? Hatsio. Och så, hatsio. Hatsio, ja. Och ingen lurig. Ja, han och ser det. Var han sig? Nej. Får vi med? Nu ser jag. Potions kan hjälpa dig. Just det, det var den ja. Oh shit. Ska man kolla igen butiken? Ja. Oh. En snabbis. Klockan 7 går det va, inte va? Ja. Oh. Exakt va? Som du brukar göra. Ja. Oh. Ja, det är 20 minuter minst kvar inte. Tills 7. Ja. Ja. Oh. Jag har inte bråttom. Så du vet det. Ja. För jag har klockan bredvid mig. Ifall. Mm, undra. Ja. Konstantin, har någon skrivit där eller? Nope. Inte. Det märker man. Märker man det? Det är vapen. Men det är inga nya. Gamla. Aha! Fast måste ha med bara en gula. Ja. Ska inte köpa den. Den kan vi köpa egentligen. Ja. Jag har köpt den va? Ja. Ja. Items. Attack. Då får man med attackskada då. Ja. Du kan använda 5 gånger per gång i single player. Ja. Oh. Åh, här är mer! Oh. Eldfragment Codex volym 1. Om du läser det, du får 1.2 gånger eldfragment från uppdragen. Åh! Oh. No! Eller den liksom, gula, ja. Som vi behöver. Oh. Eller dem. De. Sällsynta fragment. Oh. Den här boken hjälper att uppgradera stamina. Det här hjälper att uppgradera attack med din roll är som hammaren. Återställning, din roll som doktor. Det här uppgraderar går upp i alla status på din roll som beam trollkarl typ, mage, som jag inte är på. Ska man ta
så här för att få mig lite extra med poäng. Oh. Ta den. Oh. Så där. Ta det. Nej, så du. Nej. Nu slocknar de igen. Ja, ja, men du sätter på dem snart. 8 äpplen. Ja. Oh. Vi måste komma upp till 50, va? Ja. Oh. Just det, var den, ja. Nej. Oh. Vänta lite. Nej, fan. Jag skulle gå på party och se den ja. Där. Först, eller ja. Jag ska bara dricka vatten igen. Ja. Det är så jävla... Man blir törstig när man sitter. Ja. Anders får vara brevbära. Ja. Får bibära. Vänta, ska mer vatten igen. Han är väldigt törstsläckare. Ja, tyvärr. Den var det? Ja. Se den, men... Det är väl tre. Ja. Tror du vi kan ta de här två samtidigt? Ja. But kommer jag inte in i bänken? We can try it. Där, hör du det? Där. Tomorrow. Jobba, jobba, jobba. Ja. Men... In the farm. Ge den till Jonte Anders. Din lilla filure. Jag måste... Imorgon blir det att jobba på bondgården. Och köra bollsgräs. Herregud. Kom igen inte. Du kan bättre. Vem trycker? Ja, först. Yes. Han kör. Och så panger vi inget. Åh, herregud. Ja. Nej. Let's do it. Åh, herregud. Nu har vi två bossar att ta, jag inte. Vi har två bossar här. Nu får vi dubbelt svik. Det är bäst att vara förberedd. Det är en isbjörn, och så är det där också. Oh. Nej, det är bara den då. Au. Det är separat bossfight då. Måste det vara. Isbjörn är inte här. Lägger upp på. Ja. Ah, fullträff. Fullträff. Oh. Jag fick paprika. Jag älskar paprika. Oh. Grön paprika och så här. Nu skjuter den bollen. Oh. Akta den för den bollen. Jag skulle ju precis göra en specialare. Åh. Oh. Den försvann. Mr. Frosty. Tack! Robba! Wow! Wow! Paprika! Au! Wow! Au! Äppla! Aha! 1000 skara! Wow! Wow! Såg ni den, guy? Ja! Final! Jävla ismagi! Fan vad jag fan, inte... Fan! Woo! Kolla här, när jag håller in B. Så... Oh, stoppa tiden inte. Bra! Bra inte. Thank you. Nej!
Ja, fragment. Fragmenten. Tack! Den sista! Det ska jag inte ta. Jag inte! Jag är neråt! Var det lugnt? Nej! Jag håller ju på här. Så! Åh, herregud. Holy shit! Jag håller ju på i specialen. Tryck, Anders! Kom igen, pöka på. Åh, oh, herregud. Anders bara... Kom igen inte! Ja. Kom igen! Hej nå! Snurri! Ta hans ass. Ta hans... Jag tog det. Slå hans isbjörns ass. Ja. Så ja. Oh! Yay! Ni är klara? Ja. Mm, det är bara brons vi får. Det ringer på din telefon, Jante. Oh. Jag tar det sen. Orkar jag inte bli mig. Åh, oh, herregud. Jag vet vad det är för folk. Åh, oh, herregud. Jag tar det sen. Han tar det sen business, Anders. Mm-hmm. Förstår jag? Det är riktigt business. Där fick vi mycket de gula. Används den boken med en gång när vi går ut uppdrag? Det måste du göra, va? Ja. Om vi fick lite extra, eller? Åh, den är nästan klar. Kirby 9... vad heter det? Stickers. Klistermärken. Ja, klistermärken. Kan man köpa den? Ja. Längst ner är det, ja. Längst ner vadå? Nej. Vart då? En deskone. Det är roligt att bysa med Anders. Det är roligt att bysa med Anders. Ja. Ja, då är det väl bara den kvar. Ja. Med fem. Oh shit. Ja. Så. Och alla är där, va? Ja. Förresten? Ja. Ja, man kan använda dem här då? Ja. Attack. Ja. Den kan vara bra, va? Ja. Ta den. Ja. För då får vi dubbla XP. Då får vi dubbla i level. Poäng. Så. Nu jävla. Ja. Oh. Ja. En svärdbärande dräkt av, vad heter det, armor står i Team Kirby's väg. Akta dig, det här fienden bär sig en flammerande svärd. Ja, eldsvärd då. Ja. Oh. Fire sword. Ja, kolla. Double XP nu. Ooh. Yes. Okej, okay, vill han ha lite roligt? Så kom till mig. Wow. Woo. Atcha! Awe! Helvete också! Kom igen! Attackera! Åh! Oh. Bra! Bra inte? Jo, det kan. Jag gör så hela tiden. Åh! Oh. Uh-oh. Ooh. E-ba-ba-boom. Woo. Men jävla. Det är nästan Dark Souls. Slash Kirby.
så här borta. Nej! Ska jag verkligen dodge? Oh! Kom du tillbaka, Anders? Oh! Kom du i liv, Anders? Klarade du det, Anders? Ja. Ja. Jag tog första. Au. Oh. Nej! Jag räddar jag inte. Jag skulle precis göra aj. Jävla helvete. Wow. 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 Jag skulle precis. Now kick your ass. Kom igen inte. Stoppa tid om du kan. Yes. Ja, ah, du fick det. Oh, nästa eller mitten. Ja. Perfekt. Ja. Excellent. Excellent. Nu blir det starkt. Archo! Woo! Gå närmare, gör inte. Jag måste göra så. Se. Stoppa tiden, fattar du väl? Eller? Oh my god. Holy shit. Det var för roligt det. Där ser du. Det är så här det ska vara. Man kör fler spelar party. Oh. Då ska det vara lite, kanske multiskräl och lite härlighet och skratt och det. Och tårar och ja. Kanske bli förbannad på varandra och så grejer. Fux och lux. Bra. Boom. Jag pruttar alltid efter den. Ja. Visste ni det? Oh. Nu får jag dubbla. Ja. Oh, nästa med en gång. Oh. Oh. Mm. Team Kirby vann det första utmaningen. Ja. Oh. Bossen öppnar en ny väg till ruinerna. Ja. Välkommen tillbaka, Kirby. Bra jobbat och klarat av den OD-jobbet. Jo, det vet vi. Om man ringer den klockan så kommer andra äventyr. Ja. Jo. Med äpplen? Ja. Nu har vi över 50. Jo. Nej, jag tror att det är så här, man måste köpa av butikerna 50 äpplen. Då ska det visst vara att man kan skörda igen, tror jag på. Trääpplet. Eller vad han sa. Kommer inte ihåg nu vad det var nu. Inget nytt där. Nej. Armor skulle vara bra egentligen. Ja. Med stamina och så. Är vi klara nu då eller? Ja, vi får se på det. För det här är demo så. Det kan ändå, vi kan nog vara klara här. Men vi ska bara se på grejen bara först. Kläder bara. Köpa något för jag inte eller? Jag tar den. Köp den för jag inte. Yes. Jag gör det. För då kommer den direkt till Jonte då? Jo, det gör den. Nej, jag vill inte byta roll. Nej. Åh, Fandish. Hur kör du det? En sån är bra. Den. Hamman. Då får man hjärtekraft. Jag tog hammar va? Jaha, den här boken är på uppgradera attack. Nu är det en roll till hammare. Aha, okej. Ja. Ta den igen då.
Nu har vi 11 kvar. Nu ska vi se om det händer någonting. Oh. Om man pratar här med trädet. Oh. Om man kan skörda igen. Då får man nya äpplen. Boja 13 äpplen. Boja 14. Mår. Om du köper med kristalläpplen, trädet växer sig, det betyder mer äpplen för varje skörd. Aha, okej. Okay. Så om jag köper mer av vår äpple, då blir större det. Ja. Och den växer sig om du köper 50 mer. Som vi har gjort, typ. Ja. Det är en fågel. Ja. Ska vi bara se om det är någonting här eller inte. Åh! Vad tar jag? Mer? Åh, Blocky? Ja. What the shit? Ja. Kolossal damm, dubbelteam. Ja. Vad kul. Det här? På gång. Ja. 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 Ta... Ses på tisdag igen då. Lägg kontrollen på stolen. Stolen. Höll den med. Höll den med. Så pappa. Ja, men då avslutar vi egentligen här streamen då. Oh. Då fortsätter vi nästa gång, inte? Oh. Tycker jag. För att det var faktiskt mer egentligen. Oh. Än vad vi trodde. Fast det är ett demo. Ja, det är inte det. What the hell? Men här verkar jag ha samma. Ja. Oh. Det är bara lite kvar just på storyn där egentligen. Ja. Oh. Den och... Ja. Ja, oh, den. Då kan jag och Robban fortsätta på Lego. Lego. Ja, vi får se på det. Oh. Ja. Ja, men det här var väl av det här. Livestream av Kirby Squad tror jag spelet hette. Super. Jätteroligt spel. Men nu får vi faktiskt ha dem, för nu ska jag inte gå iväg. Så då blir det en andra runda vi kör igen. På det här demot nästa gång. Oh. När vi är tre tillsammans igen. Så där var stream 1 för den här gången. Ja. Så ja. Hi, ja. Kör försiktigt och häng försiktigt överallt och det. Så får du ha det bra. Ja. See you next time. Ja. Game on. Ah, ja. Och game on, Anders. Okej. Okay.